Hejsan på er och välkomna. Jag är livrädd idag. Alltså jag förstår inte varför jag gör det här. Men jag har liksom under de senaste veckorna haft den här idén. Så jag måste liksom utföra den nu. Och det är att jag ska testa konstiga gravid cravings. Ja. Men innan det så ska jag visa lite plagg. Den senaste tiden har jag fått väldigt mycket så här, komplimanger för mina kläder. Och jag får väldigt mycket frågor om vart plagg kommer ifrån. Och vart jag handlar mina kläder och sådär. Och en av mina absoluta favoritsidor att handla kläder på är Shekel. Shekel gör alltid snygga kläder, men wow vad de har stepped up the game på den senaste tiden. Så även om jag inte samarbetar med dem så brukar jag handla där själv också. Så den här videon är i samarbete med Shekel. Jag ska ta och visa er riktigt snygga kläder. Allt ligger länkat i beskrivningen. Och jag har en rabattkod. Det är LISA2019 som ger er 20% rabatt på allt utom rea och beauty. Och den här koden gäller 5 dagar framåt från idag. Så det första plagget är den här stickade vita tröjan som har lite puffigare ärmar och sen så är det lite tajtare här. Skitsnyggt till typ det här. Ett par ljusa bootcut jeans, väldigt så här vårigt och så. Tänk liksom med ett par vita sneakers och sen så drar man på så här en pälsväst för att det är liksom lite varmare ute när det är vår liksom. Verkligen så här en skitfräsch vårig outfit. Här har vi en annan outfit med samma vita stickade tröja, en svart pälsväst den här gången och ett par andra byxor från Shekel. De ser ut så här. Tänk detta till ett par vita sneakers och så kan man typ så här, man kan dra på en mössa så här. Asnice. Här har vi ett par skinnbyxor som är lite intressanta för de är lite så här pösigare här uppe. Och så har de det här som att det nästan ser ut som ett bälte. Och de ska typ vara höga i midjan. Men så jag skulle styla dem. Det är att man tar den här tröjan. Så drar man ner dem lite. Så kollar man upp här nere. Och drar upp dem lite. Och drar på ett par vita sneakers. Tänk det här alltså att det är vår ute nu. Det är vår. Och en fake pälsväst. Det här liksom. Asnice. Verkligen. Och sen kan man liksom bre på med massa större halsband typ. Här har vi liksom så här en oversized stickad cardigan. Man kan liksom ha det till det här. En chill outfit med ett par bootcut jeans liksom. Ett annat exempel. Man knäpper den, har en polotröja och har ett par leggings och ett par skor. Så det är som en klänning. Man kan liksom göra lite vad man vill med den här. Här har vi så här jätte oversized t-shirt. Man tänker så här, vad gör man med den här? Man gör så här. Nu har jag dock inte en annan tofs än den här. Vi får ta den så länge. Alltså hur nice. Wow. Så den är liksom vit och sen så har den lite så här silktryck. Nu stylar jag den här till dessa ljusa bootcut jeans. Men man kan ha ett par skinnbyxor eller sådär. Den är riktigt fräsch alltså. Ja, det här gillar vi. Den här stickade tröjan är samma modell som den vita fast den är i svart. Jag tyckte om den så himla mycket så att jag tog den i svart också. Och byxorna har liksom ormskinsmönster, bruna med svart så det passar bra. De här är leggingsmaterial så de är fett sköna. Ja, skitsnyggt. Här har vi ett annat par ormmönstrade byxor fast de är i nude istället. Och de här är mer raka i modellen medan de andra liksom var tajta ända ner. Och sen liksom har de den här knäppningen då. Och till det tog jag en till sån här oversized t-shirt. Men att den är i den här nude färgen. Och då gör vi samma sak här. Ta en tofs. Och sen så ska man ha smycken till. Så här. Alltså hur fräscht. Det var alla plagg jag hade att visa och alltså ni måste ju hålla med mig. Så fruktansvärt snygga. Och som sagt, alla plaggen ligger länkade i beskrivningen. Och sen så har vi den här fantastiska koden LISA2019 som ger er 20% rabatt på allt utom rea och beauty. Och den gäller 5 dagar framöver. Åh, jag är så nöjd med alla de här kläderna alltså. Okej, som ni hörde då, jag ska idag testa konstiga gravidplagg. Nej, jag ska testa konstiga gravid cravings. Ah, kärna, jag är ju blåst. Och det är verkligen så här en skräckblandad förtjusning. Jag är nyfiken, men jag är också livrädd. Har du haft någon så här konstig craving? Ja, det hade jag absolut. Vadå för något? O'boy. O'boy? Ja. Då har jag fått det från dig. Det är inte omöjligt. Jag kunde dricka O'boy mitt i natten och... Ja, jag var jätte... Åh, vaniljmilkshake. Va? Ja, jag kunde åka till McDonalds sen på kvällen och hämta en vaniljmilkshake. Va? Är liksom cravinget så stort att man måste ha det nu? Ja, jag måste alltså. Och
Saturnus saftglugg. Ja, nej, men jag fick ju barn flera gånger på slutet av året. Slutet på november och december. Och då började jag redan i oktober fråga i affären om de inte kom ut med sin saftglugg snart. Sjukt. Jag har varit inne på lite olika hemsidor där det har varit så här listat olika vanliga cravings. Och så har jag varit inne på typ, vad heter den här hemsidan? Familjeliv. Där det är så olika trådar där folk kan skriva. Och då hade folk så här skrivit massa olika cravings de haft och sådär. Det är ju liksom roligt för mig att testa såna här konstiga gravid cravings. Men alltså, saken är ju den att min största rädsla, det är förlossning. Alltså det går över allt annat. Jag har aldrig varit rädd för döden, men förlossning. Oj, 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 vad jag är rädd för det. Ni förstår inte. Som sagt, jag är inte rädd för att dö. Jag är inte rädd för att få någon sjukdom eller någonting. Utan jag är livrädd för förlossningar. Mm, alltså det är det värsta tänkbara. Fast man måste ju gå igenom med det. Men ja, ja. Det här ska ju bli kul i alla fall. Och förresten, alltså gravida är ju helt knas. Jag har skrivit ner massa konstiga grejer som jag fick läsa på de här hemsidorna. Vi har att folk doftar rengöringsmedel. Folk älskar källardoft. Och de luktar på bensin. De gillar jord. De har så här, ett craving att ha sand i munnen. De gillar betong. Skölja munnen med starka ämnen som klorin. Vad är det som händer med folk när de blir gravida? Det här är ju alltså helt sjukt. Nu leker vi med tanken. Tänk om det har gått 10 år och jag är gravid. Och så sitter jag där med cravings för klorin, rengöringsmedel, bensin och sand. Vad är detta? Nej. Det första var på listan. Man ska äta fryst broccoli. Mamma köpte 1 kilo broccoli. Såhär, i hopp om att jag ska gilla det eller någonting. För folk gillade alltså att äta det här bara fryst. Liksom som ett snack. Inte så tillagade eller någonting. Och hjälp vad grönt det är. Här har vi en kandidat. Kan man ens tugga fryst broccoli? Jag vet inte hur vanlig textur på broccoli är. Ja, rått är ju hårt. Men fryst är ju ännu hårdare. Alltså, nej. Det var lite konstigt. Smakar det ens någonting? Ja, men det är typ beskt. Nej, det här var ingen hit, mamma. Det var någon person som åt citron som apelsin. Alltså att de skalade citronen och käkade som en apelsin. Jag kommer ha så ont i magen efter det här. Att jag kommer behöva söka vård alltså. Alltså jag är inte jätteförtjust i apelsin heller. Utan jag är mer så här clementin. Det är grejer. Mm. Surt. Fast så, alltså det är inte så farligt egentligen. Jag kan ju tänka mig att folk får så här jättecraving för något som är skitsött, något som är skitfett eller något som är så här skitsurt. Jag förstår då att om man har det cravinget så vill man ha liksom det suraste av det suraste. Så jag förstår det, det var inte äckligt utan det var ju gott men ändå inte gott. Ja, vi går vidare. Jag läste att det var någon som var helt beroende av babyplommontomater och att det var så viktigt att de skulle vara så här stenhårda. Jag har aldrig ätit tomat. Eller alltså jag har ju ätit tomat i grejer, men aldrig liksom enskilt. Jag har ju fruktat den dagen att jag ska smaka på tomat. Och nu är den ju här. Nu vill jag ha en som är hård. Åh, läskigt. Ja. Alltså jag tänker på McDonald's. Det här förstår jag mig inte på. Det är beskt och surt. Hur går det ihop? Alltså det är lite så här med grejer att man måste äta det flera gånger typ för att det ska bli gott. Typ det här när jag testade grönsaker med dipp. Det var inte gott i början. Men nu har jag blivit helt beroende av det. Jag antar att man måste äta det liksom några gånger. Det är väl samma sak med sushi, men jag har ju ätit det några gånger och det är aldrig gott. I alla fall, nu går vi vidare. Vi ska ha bröd, vi ska ha Bregott, Nutella och sour cream chips på. Vad är detta för människa? Jag är ju kräsen. Och det här är ju inte bästa sättet att prova nya grejer. Blanda ihop allting. Här har vi då pjäsen. Så himla ont i magen. Men wow vad gott det var. Den här klarade av Lisa-testet. Det är inte mycket jag förstår mig på i matväg. Men det här förstod jag mig på. Nej, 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 nej.
jordgubbar och bearnaisesås. Eller säger man så? Bearnaisesås. Nej, jag har inte ätit det där heller. Extra gott till kött, fågel eller grillat. Ska man värma det här? Det doftar typ som dipp. Alltså någon av de dipparna jag hade i en av mina senaste vloggar. Det är det, alltså. Jag mesar. Ja, men jag vågar inte mer. Jag vet inte. Det var inte så farligt. Det här kan jag ju äta, men det är ju otäckt. Och det känns himla fel. Men bearnaisesåsen, den har typ såhär en dippy vibe. Så jag förstår ju det här. Men inte kommer jag äta det igen. Nu kommer vi till det sista. Och jag är så rädd för det här. Ni tänker så här: wow, en munk. Hur gott? Jag vet. Men senap. Det här kan bara gå åt ett håll. Alltså jag hatar ju senap. Och sen lägga det på en sockrig munk. Jag orkar inte. Jag kan inte ta mycket senap. För då spyr jag. Eller jag kan inte ens spy. Varför luktar det potatis? Okej. Okay, jag har lagt på den. Ni ser att det är mörkt där. Okej. Men fy. Alltså den här människan som på riktigt tycker om det här och äter det här. Jag undrar. Genuint. För det här var inte okej, alltså. Okej, jag måste rena min mun nu alltså. Alltså det här var gott alltså. Nu har jag varit en försöksperson tillräckligt för ett tag. Jag har ont i min mage nu. Och jag mår dåligt. Vi hade någon god grej. Och resten var äckligt. Men vad förväntar man sig? Gravida människor. Jag undrar. Vad är det som står på alltså? Ta jättegärna och kommentera om det är så att ni har någon craving som är fett såhär konstig. Någon konstig kombination eller någonting. Jag har ju inte riktigt något sånt. Jag är ju normal. Jag skojar. Ta jättegärna och tryck tummen upp om ni tyckte om den här videon. Och glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!